ja Jakob, du slutade spela fotboll och sen har du testat nu under försäsongen och det har gått riktigt bra. Ja, det får man väl hoppas att det har gått i alla fall. Men det har känts jättebra. Och svinkul att vara tillbaka och köra igen. Precis, och nu har du skrivit ett kontrakt med Djurgården så att nu är du målvakt på riktigt igen. Ja. Hur var det att ta det här beslutet då? Det var en otrolig lättnad. Jag var ganska rädd hur min kropp skulle reagera. Liksom. Och när jag kände att det funkade bra så var det självklart. Och det är klart att man hade väl lite tankar att vad kan ändå så. Men sekunden jag tog beslutet så släppte allt och bara varit glädje hela vintern och nu början på våren. Och den här lyckan då, nu när du har känt att det är inte farligt utan jag klarar att spela fotboll igen. Vad betyder det för dig? Jättemycket. Jättemycket verkligen. Det hängde liksom som ett mörkt moln över den. Man var rädd för att bli rädd. Man var rädd för att få huvudvärk och alla de här symptomen tillbaka. Men att nu känna att allting funkar på jättebra utan några problem alls. Det är en verkligen otrolig lättnad som är ganska svår att beskriva, men ja, sanslös lättnad. Hur ser livet ut i övrigt då? Du pluggar ju samtidigt nu, du går ju på läkarlinjen. Hur ska du hantera det nu när du ska spela fotboll på heltid också? Nej, men det är såklart att får lägga mycket fokus på det också. Det blir lite liksom samhällsgrej också, man får lite ansvar som läkarstudent, men det är klart att jag kan inte bara försöka ta mig igenom en sån utbildning och så, utan jag är där för att lära mig också och se till så att den biten funkar också. Det är klart att det blir fokus på båda det, men först och främst så blir det ändå fotbollen som jag nu är här och kör 100%. Hur ser du då på konkurrenssituationer och egna målsättningar och så för kommande säsong? Det är först och främst två riktigt duktiga målvakter som jag har att träna med dagligen. Och det är klart att man kommer hit och blir extra motiverad då. Och vill hela tiden vara bäst på träning och så. Personliga målsättningar för säsongen. Det är såklart att jag vill jobba mig uppåt och bli så bra som jag kan. Och jag har två fantastiska partners och en otroligt duktig målvaktstränare som kan hjälpa mig med det. Nu då, när du har kommit tillbaka, är du annorlunda på något sätt i hur du agerar som målvakt än innan du blev skadad? Nej, men det tycker jag inte. Jag tycker att jag är samma Jakob som står där mellan stolparna. Och ingen rädsla eller så för att gå ut och ta bollar, utan det är på med hjälmen och köra. Du är väldigt ung. Som målvakt, är det extra betydelsefullt med rutin? Ja, det är klart. Man lär sig hur spelet funkar såklart. Men jag tycker att jag ändå kört ganska mycket seniorfotboll ända sedan jag var 16-17 egentligen. Och även om det var kanske på en lägre nivå så är det ändå ett tempo, en fysik som man lär sig av. Och absolut, man behöver mycket rutin med som målvakt och man blir väl antagligen bara bättre och bättre med åren. Vilket också jag ser fram emot. Men jag tycker också att, om man får säga så, för att vara så ung så har jag väl en del i alla fall. Djurgården 2021, hur bra trivs du i den här nya gruppen och hur skulle du vilja beskriva gruppen? Jättebra trivs jag. Det är en otroligt fin grupp, verkligen. Skön blandning mellan folk som var här för 1-2 år sedan och såklart längre. Men också väldigt många nya ansikten som alla är superhärliga. Och det blir en väldigt skön mix av det där. Och hittills så trivs jättebra verkligen. Vilka hänger du mest med utanför fotbollen eller runt så här? Ni hänger ju inte så mycket med varandra nu i coronatiden. Nej, liksom, nej, exakt. Vilka är laget liksom umgås du mest med? Det är lätt att man dels dras till exempel en sån som Tommy som man känner sedan tidigare och jobbar med varje träning. Men också ganska naturligt att man kanske dras till de lite yngre.
Melker från, som också är från Lidingö till exempel. Och de yngre, det är pigga typer allihopa. Men generellt så är hela laget är en riktigt fin ansamling människor som jag trivs jättebra i.